Men jävlar. Tack. Nej, det är inte sant. Ah. Albin överallt. Rädda dem. Nej, jag kan inte vara inne. Det går inte. Jävlar. Jag behöver ingen monkey. Eller? Nej, nej. Akta dig. Hardcore nu! Det blir våren! Men det sätter på. Jag sätter på det i alla fall. Jag offrar för att sätta på låten. Ja, ah, en låt. Det är låt. Jag vet, jag sätter på det. Ah. Ut och spela hardcore. Utan jag. Nej. Jag skjuter crossbow. Fire sale. Monkey. Kasta den upp. Fan håll. Nej men vad fan, du har springit efter den jävla monkey-jäveln. Ja, akta dig bakom dig. Nu får du skynda dig, nu får du skynda dig. In here! Nej men vad fan! Crossbow, crossbow! Nu går det för dig. Men jag håller på med det. Jag kör ju hardcore utan jag. Något som är bra för att han är färdig att man ska göra det. Nej, inte lite hardcore. Okej. Jag kommer inte komma, jag kommer inte. Nu får han skynda sig, nu får han skynda sig. Skynda, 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 skynda! Nej, det går inte! Nej, jag dubbisar upp det. Ni dör. Jag dog. Kasta granater nu då. Så snyggt då, så snyggt, så snyggt. Nej, fast de kommer, fast de kommer. Fast de kommer. Vi kommer runt, vi kommer runt. Ja, nu dör jag, nu dör jag, nu dör jag. Monkey, monkey, monkey! Du skulle sett mig! Åh, du är så stilla! Så jävla dimmare du då! Ja. Nej, jag kan inte rädda dig! Jag. Där. Åh! Uff! Men, nej, det är jävligt! Jo!
dem. Jag har ju djup. Jag försöker rädda mig. Försöker rädda mig. Okej, okay. Nu kan. Nu drog sig. Nu. Nej, nej. Nu. Nej, men vad händer? Vilket lag? Åh, jag lever! Jag lever! Ja, det var du. M79. Skjuta en crossbow när alla kommer. När alla kommer mot sig. Ja, gött! Det var så fan! Nu, skjut! Ja, det var snyggt. Gött. Jo. Vi är precis här. Åh, tur.